Salve min sida, tycker om när du finns hos mig. Det kan aldrig kännas. Vet du vem som sjunger den här låten? Du Gessle. Du kanske skulle låta Gessle sjunga den själv nästa gång. För att beröva omvärlden min djupa sångarstämma. Jag tror att världen överlever. Tror du att alla har någon som de passar perfekt tillsammans med? Alltså, det finns en speciell person som du tänkt att man ska vara med. Hör här. Jag tror på att vara lycklig. Och vakna varje morgon med personer som gör en lycklig. Inte för att natt inte var trevligt och sådär. Trevligt? Jag har grejer att göra. Jag ska packa och grejer. Jag vill inte störa och sådär. Och eftersom att jag ska åka iväg och packa och sådär. Så kanske vi ses någon gång. Där ska vi se. Du är verkligen jättesnabb att ta på dig. Tack. Men jag... eller vi... Vi ses! Ja. Men vänta.
var verkligen så dålig. Nej. Men... Men jag måste gå. Ja, vänta, vänta. Är du hungrig? Är det så du brukar göra? Bara ragga upp tjejer på tunnelbanan och bjuda dem på frukosten efter? Nej, absolut inte. En kopp kaffe bara. En. Kom igen, det du skyllde mig. Bara en? Ja, bara en. Kom igen nu. Det blir trevligt. Ska du åka någonstans? Till Kalifornien. Vad finns det där som inte finns här? Det är kallt här. Där är det alltid varmt. Jag kan värma dig. Så länge som du vill. Det är jag rädd för. Att om jag stannar så blir jag kvar. Är det så dåligt då? Va? Sluta. Va? Sluta. Va? Nej, sluta. Var det så dåligt? Sluta. Ser ut som en kille som är på väg att göra det största misstaget jag någonsin gjort. Nu kör vi. Ge dem en sekund bara. Jag älskar dig. Jag älskar dig med.